Yeah. I'm in for karma. Why? Fuck off high, bro. Nej, det gick nog bra, tror jag. Nej, jag såg, jag kikade upp på stranden här. Nej, det var mitt fel. Jag kunde kika mig kring, jag. Det är bostad här. Ja, det var, jag kunde väl lite folk. Nej, men det gick bra, då. Det gick bra. Jag känner nog inte till, ja, nej. Nej, jag heter Anita Petsen och jag bor här bort i Kvejar. Ja, var kommer du ifrån? Vem är du då? Ja, jag är uppifrån Bost, jag är inte här utifrån, nej. Ja. Mortensen heter jag. Ja, god dag. Det var lite galet att träffa så här, men jag kvart väl lite för folk. Ja, men det gick bra, det gick. Det var tur att det gick som det gärde. Jo. Men du slog det inte. Nej, det gick bra. Men du ser buss. Jo. Där ropar jag en A-kusin. Vi här finns i buss, har jag det. Ja, finns. Han heter Sivbritt. Ja, det känner man till dig. Jo. Ja. Jo, men här finns ju bostäder. Här finns flera här i Otte som kom från här finns ju bostäder, vet jag dig. Säger du dig? Vem kan det ha varit då? Ja, det var neråt Austasedo någonstans. Jag kommer inte ihåg riktigt om Rems eller något. Det kommer jag inte ihåg. Nej. Nej, jag minns inte då. Nej. Men det hörde man som barn det att ha. Jo. Men du säger Mårtens? Jo. Då är du kan helt släkt med all Mårtensöner här ute i Vanligbo. Ja, det är jag ju på håll. Det var min farfars bror. Han kom från Aitlaim. Och sen blev han gifta här uppe i Sokni med Atös. Så det är det Mårtenssons, tror jag i alla fall att det så är. Ja. Så någon släkt här åt det är det. Ja, det är bara så att det här Sivbritts farfadern där, han kom ifrån Oje. Och sen hennes alltså kusin till hennes mor, han var också här utifrån då. Jo, jag ska bara stänga av bilen och han står här och bor med mig. Ja, men vad är du? Jag åter cyklar här på Alvre så här. Jo, det var så att jag skulle åter se om Mava hade varit någon. Ja, det är väl teda för det nu. Ja, nu är det dags då. Jo. Ja, men där är vår eventuellt nog släkt på långt håll. Ja, eftersom det nu är så att, ja, det är nog så att. Pappas far. Han ska ha kommit här utifrån, det är jag rätt säker på. Och då var han väl bror med min farmor och mor. Så tror jag det är så. Ja. Och då är det väl så att där var på ekosidan. Ja, det blev så nog då. Ja, det kanske. Ja, det var ju bara rakt roligt det att man fick släktingar. Ja, det var ju en jävla tur att den kom igen. Ja, det var en av bäckosyn min då. Nej då, om det är på det viset får du dock åka med hem och dricka kaffe. Nej, men det lät väl för galt. Nej, det får du ge det. Så varför rädde du ut det här ordentligt, vet jag? Ja, men... Har du tid med det då? Ja, inte ska man väl bara stå och bjuden när det bjudes. Jag hade annars lätt kaffe med mig. Nej, vi kan ta det hemma. Så får vi rädda åt hur det ligger till med ett och annat. Det kan vara viktigt att veta, tycker jag. Men då får jag kvar för då, så att jag nog inte kvar över det en gång till. Nej, det får vi hoppas att du inte ger. Ja, då ses vi hem då. Jo, jag kör här, jag tar. Oh.